Nu ser vi långt det kan finnas snubblar på vägen. Yes, ni tidigare vet. Ja. Tyska skogssnygglarna väntar. Nu ser du långt här. Det kan finnas snygglar på väggen. Tyska tog det susar i seven. Just det stod rör. Det kan finnas mycket snygglar. No. Jag vet mycket bättre ställen. Ja. Jag bara gissar. Ja, jag vet du är nog. Ska inte traka ner på mig på videotröken? Vi ska fara långvägast till den tyska dvärgsniglarna nu. Det är hem eller riket för oss nu. Akta skogen där, mina vänner. Håll fram tiden! Ja, det är så dåligt på hjärtat. Ja, det är inte bra för dem som sniglarna behöver inte så mycket. Det är det sniglarna som vänder upp allting? Ja. Jag tror vi snart är framme. Snart kommer vi hitta de stora juvelerna. Eller de små juvelerna. Ja, det som är tyvärr större små under. Ja, där är det. Där är sant. Nu är vi framme, grabbar. Jag måste pisa. Okej. Den går som den ska upp. Nu får vi vara tysta, grabbar. Det kan vara försvinna väldigt fort i den här dvärgsnigeln.